Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Ja, tack. Hej, jag hoppas att du hör mig bra trots att det är länk som gäller idag. Jag hör dig utmärkt. Ja, vad bra. Du har ju hört Mats här berätta lite grann om dels programmen och även vad han minns kring antal program och så vidare. Ja. Har du någon annan bild eller något annat sätt som du skulle vilja förklara bakgrunden till programmen? Primetime.se. Nej, jag tycker att det han gav en ganska bra förklaring. Ja. Är det så som du minns det också eller är det något på något annat sätt? Alltså, det är så det rimligen gick till. Jag deltar ju inte i diskussionen om varje inslag när de ska göras och vilken vinkel och sådär. Det gör jag inte. Min roll är ju mer att presentera dem sen i programmen. Okej. Okay. Men jag tycker att den hans beskrivning är väldigt rimlig. Just det. Och så som du minns det, om du minns, vet om det diskuterades några fler personer än just Issa El-Shaer i de här programmen eller... Som jag kommer ihåg det, men det kan vara fel, så var syftet, eftersom de andra två redan var gripna, så var syftet att få tag i honom. Och då vet jag inte om vi namngav de andra eller inte. Hade de fått domar så är det möjligt att vi gjorde det. Hade de inte fått domar så tror jag inte att vi gjorde det. Ja, just det. Jag förstår. Och det här som jag då läste upp, det här inlägget som innehöll det här hotet. Berätta om det. Hur gick det till när du fick till dig det? Som jag minns det så var det ganska kort tid efter programmet, som dagen efter vill jag minnas, eller ett par dagar som max, men programmet sänds på torsdag, så att det var på fredag som jag kommer ihåg det, som jag fick ett samtal från polisen då i Sundsvall som berättade om det här hotet och berättade vad jag gick ut på. Och jag pratade med mina redaktionsmedarbetare. Och de hade också hört det, men de hade varit inne och letat efter det sen, men då var det borta. Då var det borta. Och mer exakt, hur beskrev, som du säger då, polisen i Sundsvall det här hotet? Vet du om det var ordagrant lästes upp? Eller hur? Nej, det lästes inte upp ordagrant, men just själva hotet då, att jag, vad han skulle göra med mig och Mats och med Jenny. Okej, just det. Och nu kommer kanske Måns Angarbeträde komma mer in på det, men... Där och då, du sa att du pratade med din redaktion. Något annat som gjordes, den åtgärder eller liknande? Nej, alltså det var ju ganska obehagligt med tanke på att den här personen var misstänkt för så pass grovt brott. Så att det kändes som om det var en farlig person som vi hade med att göra. Men samtidigt fick jag ju veta att han förmodligen satt i Beirut. Okay. Så det kändes inte som om hotet var så väldigt akut. Och vad jag också lyckades få reda på, jag kommer inte ihåg exakt hur, så ingick inte han i något nätverk på något sätt som skulle kunna liksom agera på hans, åt honom. Så att det kändes inte jätteakut, själva hotet, även om den kom ifrån kändes inte så roligt. Och avslutningsvis då, Mats nämnde här i sin bakgrund att det rörde sig om två eller kanske till och med tre avsnitt. Är det vad du kan se tillbaka och minnas också eller på något annat sätt? Jag kommer inte ihåg alls, men om Mats säger det så låter det väldigt rimligt. Okay. Jag kan tänka mig att vi gjorde först ett avsnitt om själva brottet och sen en uppföljning på det. Och sen så sista avsnittet handlar bara om att om den som var efterlyst. Just det. Ja, tack, då har jag inga fler frågor. Varsågod, offentliga målsägandebiträdet. Ja, tack. Jag tänkte vi backar tillbaks kort till det ögonblick när du fick samtalet där från polisen och blev informerad. Minns du i vilken situation det här hände? Kan du tänka tillbaks och minnas när du fick det samtalet? Hur du reagerade? Alltså, som jag minns det så var jag inte på kontoret, utan jag var hemma, tror jag, när jag fick det här samtalet. Eller jag är säker på att jag var hemma när jag fick det här samtalet, vilket då talar för att det är på fredagen, för jag är inte på redaktionen på fredagar. Så då ringde den här personen till mig och berättade om det här hotet och att det var flera som hade blivit. De andra två också blev hotade.
Och minns du hur hotet beskrevs? Hur uppfattade du så att säga den information du fick då? Ja, den här personen som ringde mig citerade utifrån sitt minne vad som hade stått i det här inlägget. Själva inlägget var borta. Men skrev då att han skulle döda mig och Mats och knulla Jenny. Ja. Och där och då, minns du hur du då också reagerade och vad blev din så att säga, ja, reaktion på den information du fick? Ja, men jag tyckte att det var obehagligt att folk pratar skit om programmet på Flashback. Det är ju inte särskilt ovanligt, men det här var ju väldigt konkret. Och också med tanke på vem som skulle ha skrivit det här så tyckte jag att det var väldigt obehagligt. Mm. Kom den oron eller det obehaget att leva kvar hos dig någon tid, eller var det något som lämnade dig samma stund? Nej, men jag kommer inte ihåg om det var i det samtalet eller om det var senare på dagen som där man berättade att han förmodligen var i Beirut. Vilket gjorde att det kändes lite tryggare då. Och när du berättar på åklagarens fråga här så säger du att utifrån det vi fått veta om gärningsmannen här så upplevde du ett obehag. Vad är det något särskilt du tänker på där? Nej, men den personen då som skulle ha skrivit det här misstänktes ju för att ha utfört det här mordet, och det var ju ovanligt grymt och så kallt utfört. Så det var ju gjort av en person eller flera personer som inte har någon som helst hänsyn. Och om jag ska vara övertydlig då, förstår jag dig rätt att ni har redovisat sådana detaljer och att du har fått reda på sådana detaljer om mordet som sedan har kommit fram här? Ja. Då stannar vi där, tack. Eller jag menar inte efter, jag missförstod din fråga. Nej, jag förlåter. Samma då, det vi redovisade, ja. Det ni redovisade i programmet, det var detaljer kring mordet. Ja, just det. Den informationen, den hade du med dig när du sen tog emot hotet. Ja. Ja. Tack. Ja, varsågod då det andra målsägande beträdet. Jag har inga frågor. Varsågod för svaret. Ja, tack. Och när ni i programmet redovisade information om det här mordet, har du någon minnesbild om ni behandlade det här citatet om Trump och på vilket sätt det lyftes fram i något av programmen? Nej, det kommer jag inte ihåg faktiskt. Nej, då har jag inte några fler frågor, tack. Någon kompletterande åklagan? Nej, tack. Då var förhören avslutade.